Nu tar vi just best streamen här va. Jag kommer inte se något nazistiskt den här gången. Boom, we're on again. Peace. Vi går sen om the train to Iplis called Auschwitz. It is shower time. Little Jews die. Ja. Nej, den var, nej. Är den på? Ja, tjenare. Tjenare, tjenare, tjenare. Åh nej! Eww! Nej, va? Så. Eww! Jag hatar det här spelet, va? Nej, tyst med dig. Tyst med dig. Fy, stygg hund! Vad vill du? Hallå, Sam. Ska vi se här. Vänta, det är dags att köra den här. Hallå, hallå. Fy fan. Lite såhär smågutt och småstreama lite ett tag här. Yeah, boy! Alltså den här jäveln har ju bara suttit typ hemma och spelat hela tiden. Jag? Mm. Ja. Exakt det. Du spelar farming du, ja men okej. Okay. Tjänare, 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 tjänare. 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 Tjo, fan, tjena. Oj. Vad heter du på Skype? Jag heter ja, ingenting. 300 kronor till mig och jag läcker om Skype. Har inte du ratt? Nej. Eller jo, jag har den men den är inte inkopplad. Ifall ni är med 3000 så är er hans mobilnummer också. Men nej. 3000 spänn så stryper jag anden. Så du lönnmördare till mig? Nej. Nej. Inte lönnmördare, jag gör det ju öppet, inte bakom. Ja, ha, så då, vad fan heter det då? Vanligt mord, gör det. Men du tar betalt för... Ja, för jag är torped. Torped, ja. Fast torpeder är ju typ lönnmördare också. Ja. Alltså, fan vad det regnar. Varför heter det torped för egentligen? Nej, nej. I'm a fucking torpedo! I am a mercenary. Dålig kvalitet på ratten i tröskan. Ja, faktiskt. I am Mercury. Jag har ratt och joystick för att vara med och spela. Nej. Kommer du lägga upp den som en video i efterhand? Den laddas upp automatiskt. Jajamän. I alla streams. Ja. Inom de jag är fantastiskt rasist. Okay. Och du får lära dig att veta hut människa och inte säga... Tim, ja. När vi pratar person till person så är du fan tusen gånger värre, så tyst. Men så skäms ju inte för det jag säger. Fan dig Simon! Simon skriver. Vad har jag missat? Nej, jag är det. Ja. Ja, jag jagar tjejer, okej? Okay? Jag kommer faktiskt ihåg skämtet. Va? Han frågar alltid, jagar du? Jag svarar alltid nej. Och han bara, jo, tjejer. Ja, för en gång så kommer jag ihåg skämtet. Yay. Nu konstaterar han, du jagar tjejer. Fan. Han blev vägd. Hej på dig, Melvin. Regosu, så kommer jag ihåg skämtet. Är du inte live nu? Jo, det är klart jag är. Bra. Tack, jag känner mig stolt. Så, kör vi fel, så ska vi vända runt och så... Ska vi ta och måla ner någonting? Vi har kaffet av det. Jag är ledsen. Jag har tittat på alla livestreams förutom en. Åh, herregud. Du har ingen liv. Varför har du kollat på alla dessa mediokra saker för?
FS livestreams, ja i och för sig. Nej, fuck, jag fastnade, okej, okay, det är lugnt. Nej, nu har jag fastnat i någonting. Varför fastnar jag någonting för? Från dig, jaha. Det är vilset det där alltså. Kan jag inte skicka efter typ 30 sekunder då? Du, jag vet inte, du kanske har någon sån här anti-spam-grej som hoppar igång. Det kan hända om traktorn buggar, ja. Yeah boy! Yeah. Jag plöjer, nice. Jag kultiverar. Jag är ledsen för jag har missat de senaste streamsen. Ja, det är faktiskt sant. Jag har inte sett det inne på senaste tiden. Hur länge har du spelat? I 6 minuter och 30 sekunder. Jajamän. Hur länge har jag gjort ett skit i 17 år ungefär? Är det någon som har någon fråga till anden? Varför ska du ha frågor till mig? Jag vet inte fan vem jag är, eller? Jag vet inte fan vem jag är, eller? De vet inte fan vem jag är, eller? Jag slår. Nice. Jag är en... gammal jävla APB-spelare som ingen bryr sig ett piss om. Gräs. Med dubbelless. Harsh. Yes. Jag röjer cannabis. Talet gummar mörkta sen talet gummar. Jag hade faktiskt en gammal klasskompis som la upp bild på att hon hade cannabis i handen på Snapchat. Ja. Nu börjar ju tillägga så att hon är från Holland. Tim. Fan vad länge jag har missat Micke. Så ser man att du streamat och blir man ledsen. Ja, va? Nej, inget. Så. Jag är en som gillar lastbilar, det är du inte ensam om. Jag fan älskar lastbil. Lastbil är mitt liv. Så är det så. Ja, anden. Jag gillar kor, säger Ron på 05. Vi hade ju någon som hade en ko som profilbild här i förra streamen. Det hade vi kanske. Ja, och så var det någon som pratade om det. Jag följde ditt tips och ringde Wunderbar som ett skåp. Lärarna bara titta på mig när de ser dem. Ja, men det varför är har du Wunderbar som ett skåp? Jag hade det. Ja, jag har, det var en kompis i min klass som hade det också. Det luktar fan äpple i hela korridoren efter det. Det ska vara V8. Du vet vem har också det skåpet. Det ska vara V8, ja. Köpa en lastbil som EPA. Ja, oh, för fan, vill du betala så att typ 5-6 tusen i skatt varje år så gör det. Och typ 4-5 liter diesel per mil. Usch. Vad heter du på riktigt? Jag heter Tim. Därmed. Han heter Jonas. Ja, precis. Jonas Sjöstedt heter jag. Jag är vänsterpartistisk ledare. Vi här var i fredags med vår BM650 Turbo. Nice. Kan du snälla skaffa ett streamschema så du streamar klockan 6 varje fredag någon dag? Nej, för att det låser mig. Då får ni börja donera en massa pengar så kanske han gör det. En annan har ju ett socialt liv man försöker uppehålla och då kan det låsa sig. Ja, du ser ju. Det är ju svårt va, så att man måste ju ta liksom ha öppet. Så man kan göra grejer. Ja, men då ser vi varenda söndag morgon klockan 7, för då gör det fan inget. Jag är inte vaken söndag klockan 7. Det är inte jag heller, därför ska du ha streamen. Du får streama när du sover, Tim. Nej, Norrlands landmaskiner. Och så ska jag räffla högt. Hallå, hallå, gaming pig. Alltså, vem fan är det som klipper nu? Din granne!
Spöringa fan. Det spröregnar. Spöregnar. Va? Skaffa Insta som inte är privat. Har du ens Instagram till? Nej. Nej. Fuck Instagram. Hur gick det? Fuck Instagram. Det, nej, sånt där skit jag aldrig förstått mig på. Här i Varberg är det typ 20 grader. Nice. Här är det soligt. Här är det mulet och typ 15 grader. Jag slutade vid 20 över 11 idag. Så jag tog moppen till byn och köpte pizza. Nej, jag köpte kebabtallrik faktiskt. Tog med hem. Hej, kan man spela med er? Nej! Skaffa en Snapchat som inte är privat. Jag skulle aldrig vara online där. Det är samma sak som min Skype. Jag ska bara tunna. Nice. Det vill jag också göra. Det är 72 grader. Så fan heller att det är. 72. Vart fan var du? Cypern eller? Hur länge sedan streama? Nej, ett tag. Förra veckan. Ja, så köper Ford. Nej. Här är också soligt men har vattenkopper. Aj, för fan vad tråkigt. Det har inte jag haft sen många år. Nej, det är inte 72. Nej, precis. Vad heter du i efternamn? Ingenting. Varför ska man skaffa sociala medier? Man har ju YouTube. Nöje med det. Jag förstår inte varför folk vill ens att en YouTuber ska ha sociala medier, för det är liksom bara det enda de gör på dem. Ja, det är en ny video uppe på YouTube nu. Gå och kolla. Vilken mapp det är, Bellic Profond. Nej, gusch, vad fan snackar du om? Imorgon ska klassen mötas 06:30 ute vid havet och göra lekar och skit. Jaha, du. Vad kör du för traktor? Och jag kör någon Fiat 140-90. Ah, fan, Max. Tjena, tjena. 6:30 vaknar jag ju 10:08 när jag börjar 8. Jag vaknar alltid 6:15. Jag börjar 8 utanför Härnösand. Härnösand, va? Hej Tim, jalla räknpeden var ju Härnösand. Vad heter du på Insta? Du, jag har inte Instagram. Faktiskt. Ni kan ju få min Instagram. Det är det som är bra med sociala medier. Då kan man veta att han streamar. Fast du hittade ju hit i alla fall. Fast ifall ni sätter på notiser här på YouTube-kanalen så får ni en notifikation på mobilen varenda gång man streamar eller lägger upp en video. Jag har Fiat 8090 DT hemma. Finns det en Volvo Boxer i FS17? Svaret är ja, men den är privat. Vad heter du på Snapchat? Också jävligt privat. Aha. Ja, endast kompisar och snygga tjejer för den. Ja. Vänta, va? Nej. Nej, nej. Räcker med att en tjej har den egentligen. Det är hur du pratar med. Han heter Anden. Nej, jag heter jo, Anders Andersson. Kommer nej, från det gör Småland. Du fan inte. Nej. Hur sätter man på notiser på YouTube? Man klickar på den där lilla ringklockan typ. Ja. Oh. Har du någon brud? Nej! Tyvärr inte. Skulle gärna ha en. Har inte råd. Nej, men wow. D24 eller? Ja, precis. Men jag är en snygg tjej typ. Ja. Med tanke på att du heter Melvin så tror jag inte du är så mycket till brud. En liten ringklocka. Ja, men precis. Det är den du ska klinka på lite där så får du nog en liten notis. Ja, exakt. Och så får du sätta på att den ska skicka notifikationer. Har du en kanal på YouTube-banden? Ja, fast det är ingenting på den. Nej, det är inte farming, det är definitivt. Den enda som kanske kommer A på B, ifall jag orkar. Melvin påstår att han är en jättesnygg brud. Jag påstår att han inte är det och att jag inte ser ut av någon brud. Bildbevis. Ja, Pixar didn't happen. Exakt. Och certifikat på att du är född som tjej. När jag har fått adda mig kan du få se hur snygg.
När du har fått andra dig själv, är det det du skriver där? Ja, när jag har fått andra mig själv så får du en bildvis. Aj, jävlar. Det låter ju faktiskt lite intressant. Tjenare! Tjenare! Jag ska fan skaffa... vad fan heter det så här GoPro-sak? Hur ska jag skicka bilder då? Du ska inte skicka bilder. Nej, tack. Jag har sett till många dickpics. Okej. Vilket motsvarar typ kanske två. Ja, det är två för mycket. Ja, jag känner det med. Vad sparar du till, Tim? Oh, fy fan. Bilar, datorer, motorcyklar, tjejer. Jag vet inte. Jag bara sätta på den så kan du vänta i 100 år så får du en video, okej? Okay? Ja, typ någonting sånt. Har ni märkt något med YouTube? Ja, jag tjänar mindre med para. Ska jag länka en femskär i tegplog från Överum? Nej, jag plöjer inte, men... ja, nej, du kan inte länka i chatten i alla fall. Jaha, så roligt ska vi inte ha det. Nej. Vill du driva en gård någon gång i ditt liv? På hobbynivå i så fall, jävla solskinsbonde, ska jag vara och bara ta in hö för att det är kul. Tim är nätbonde. Ja, fast jag hade inte varit någonting mot att vara solskinsbonde heller. I alltså, IFS, vad fan snackar du om? Listers Gaming skriver hello. Hello! Hello! Jag bara 90 varmer! Fan! Trött man kan vara. Jag kan länka på din offentliga Skype så kan du kolla in den sen. Jajamän. Vi har alltid kommer in på den. Tim, det var säkert du som fick Manfreds dickpics. Nej. Jag visste inte hållande vem fan han var förrän det där blev en grej. Vem fan är Manfred? Någon jävla svensk YouTube-bloggare. Han ser lite småbög ut. IFS. Vad sparar du till? IFS. Ah! Nej, inget särskilt. Kanske. I vissa kommentarer står det om någon ryss som skriver på svenska och lämnar en länk som är en porrsida. Det gör du säkert. Har du sommarlov? Jag har det på fredag. Jag får det i morgon. Jag får det på måndag. Haha! Fast jag har inga lektioner den här veckan, det är fuckat. Är det så fan life? Jag får ingen glass imorgon. Varför inte det då? Nej, för att den delas ut på torsdag. Är du för fet, va? Nej, men va? Mm. Jag får också det på fredag. Hopp. Hopp. Hopp, hopp. Noll. Varför har basket för då? Jag har redan sommarlov. Nej, men vad fan, då är du en max. Nej, han är... Han är en max. Han är en max. Den Emil Nilsson Palm Kilhult eller Killhult eller någonting. Traktor. Imorgon ska vi ta havet, på torsdag ska vi ta havet igen och på fredag avslutning. Ta mig till havet och gör mig till gung. Jag fastnar i en vägg. Har varit i Varberg, Tim. Tim ska lite sommaren och träffa mig. Jag har också skolavslutning imorgon. Nice. Jag har varit i Varberg. Jajamän, det har jag varit ett antal gånger. Jag har röstat 5 poäng på Valmöten i modkontest. Jag hade gärna röstat på den. Däremot så är den här tyvärr bättre. Okej. Okay. Ja, den är seriöst bättre gjord och det stör mig. Jag fick sommarlov igår. Fy fan, så gött. Susanna. Kommer du till Wheels and Wings då så kanske vi träffas. Jag ska till Wheels and Wings i Jajamän. När är det? Sen. Men vilken vecka är det? Jag vet inte. Är det 26? Nej. Kanske. Är det i Varberg? Falkenberg är det. Falkenberg, ja. Fan, jag ska dit. Fast jag vet inte om jag ska åka... Ja. Det är ju väldigt osäkert om jag... vi måste träffas då. Det är... Ja, det kan kanske. Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte om jag ska åka dit i egen bil eller om jag ska åka jänkare dit. Likea streamen för fan. Ja, för fan, nu tar vi och likea lite. Tim är bara 5 år och leker med traktorer. Kom bara på någonting inne på parentes, vad fan. Ja, Tim är 5 år, ja. Jajamän, precis. 5 år plus 12.
lika med 17, fast det är typ plus 13 för jag är typ 18, men ja. Så är det, ser du. Ja. Ja. Vad fan är det med trötta tjejer egentligen? Vadå? Nej, jag vet inte. Det var ett så konstigt topic, men. Ja, jo. Är du 17, fan? Ja, precis. Hoppas verkligen träffas. Ja, men du får försöka spana rätt på en lång blond grabb då, som ser lite vilsen ut. Lite. Va? Lite vilsen ut. Ja, precis. Det är fan så jag tror jag fick biljetter i på Liseberg för ett antal år sedan. Boxen Oscar finns ju och ser jävligt bra ut. Ajamän, det gör faktiskt det. Va? Körde ifrån en Saab med A-traktor igår. Du, det där har vi faktiskt gjort. Det där gjorde vi när jag gick i sjuan. Så åkte vi också från en Saab med en A-traktor. Vi kom typ 100 in i på samhället. Hur mycket kostar en biljett, vet ni det? Nej. Är du lång med fan? Ja, du, jag är 1,92 så det får räknas som rätt långt. Vad biljett? Vad fan pratar du om? Nej, det vet jag inte. In, antar jag. Till vadå? Wheels and Wings. Jaha, jag är fan handikappad. Nej, men alltså, det där med att se vilsen ut, det fan funkar. För när jag var på Liseberg för ett antal år sedan, när jag skulle sluta nian, då var det som säger att då stod jag och väntade på mina kompisar. De skulle åka jävla Bergdalbana. Då kom det fram två tjejer till mig bara. Ska du vara länge till eller? Ja. Hur så? Och då tänkte man, vad fan vill de mig? Vem fan säger sådär liksom? Och sen så bara, ja, vi har de här biljetterna och vi hinner inte åka upp dem. Vill du ha dem? Åh fan. Ja, visst. Så jag bara liksom tackade och så glad ut. Och sen så typ första jag gjorde när mina kompisar var tillbaka, jag bara gav dem till första bästa. För att jag tycker inte om att åka Bergdalbanan. Varför trycker du inte på H? För att jag vill köra själv. E från Örebro. Ja, oh, nej, stackaren. Tyvärr. Stackaren. Alltså, max jävla. Ja. Jag hoppas inte han hörde det där. Max, din jävla sosse. Nej, men fan, han lägger en bild på mig i stor med jävla Ness. Jag är avundsjuk. Jag har också ett Ness. Fast jag har inte det, varför har inte jag det? För att du ska komma hit och spela Ness i sommar. Bra. Jag har första Zeldat. Min syrra har köpt en BMW och ska köpa baslåda. Fy fan vad gött om det är en bra BMW. Fan är det här, det gäller att ha. What? Det är synd om stockholmare. Ja, det var. Ja. Jag vet inte om jag tycker det är så jävla synd om dem. De pratar för fånigt, det är därför det är synd om dem. Nej. Jo. Kommer från värmlänningen. Håll käften. Vi låter i alla fall inte gnälliga. Vi låter glad. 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 Juhu. Vi får se. Det är en BMW 320i. Ja, ja, en 3-serie i alla fall. Det är nice. Det är nice. Så. Jaha. Jaha. Ska vi se här. Jag tänker vi ska göra ett litet experiment här, va. Hur många utav dem som man kollar här har tjej? För om det är några som har det här så kan vi säga att det är inte alla som sitter hemma och spenderar hela sitt liv på rummet och kollar på en dator. Värmlänningar är goda och glad. Ja, det är halva sanningen nu. Värmlänningar är goda och glad. De raggar runt en jävla lillsittra, har jag sett dem. Ja, du vet, var en liten Citroën 2CV, va? Ja. Ja, så vad fan. Vad är det där mest bonniga jävla stället i Sunne? Nej, Sunne är fan inte bonnigt. Nej, vad fan är det andra heter? Deje. Nej, ja, fast Brandsäter. Sunne är rätt, ja, det är rätt illa med för att jag Torsby. Ja.
Vad tycker du om JD3X50 series från Mod Contest? Har inte prövat, inte intresserad på att pröva heller. Käft, säger de här. Vad är det för telefon? Käft. Vad är du för telefon? Vad är det för telefon? Va? Vad är du för telefon? Jokka3310. Jag... Ja. Vilken mapp. Billig profon. Jag har en tjej som kör epa. Yay, du sitter inte inne och kollar på mig hela dagarna. Det är bra. Ja, jag har ingen liv. Det var en som var bara en som kollade tjejer. Nej, det är jag två. Har redan svarat på vilken mapp det är. Det är två, Tim. Va? Sam Magnusson skrev jag också, men jag vet inte fan ifall han har något mer att säga om det. Ja, okej. Okay. Hashtag böttegött. Böttegött. Hashtag bötteslut. Jag har inget liv, det är dåligt. Är det för att du är från Varberg? Jag har en kie. Jag har inget liv. Har tjej. Nice. Så det är faktiskt några här som inte bara sitter inne och gamar. Fan vad tråkiga ni är. Ja, jag har inte tjej i alla fall. Men det hindrar inte mig från att känna mig som en expert på området. Hon är sjuk, så jag är sjuk. Jag är sjuk. Ja, men nu tar vi och skiter det, för att nu är det så jag är sjuk, okej? Okay? Daniel Silverklint är odräglig, ja. Vad fan är det? Sveriges största Volvo-raggare på YouTube. Ja, fan. Skithål. Grums. Jag har bra ut Team 740 Racing, säger. Det är en tjej som skriver som fan till mig, det är jävligt jobbigt, vad ska jag göra? Ragga på då. Exakt. Tim. Jag går i skola på dagen och tittar på dig efter det. Ja. Tim. Ja. Ett skithål i Värmland. Var det Grums? Nej, jag tror faktiskt det var Sunne. Hur stavar tjej? Han kör sönder sina bilar hela tiden. Jamen, jag ska snart köpa A-traktor. Nice, nice, nice. Då kan du vara uppe och lira med de stora grabbarna som stannar på donken över natten. Just det, ja. Vi var på donken i... Vad fan var det? Skaffa brud och Tim, gå in på Tinder, så fan eller? Ja. Mm. Och så var det några motorpojkar med sliders som ville ha drag race mot mig. Mot din hoj? Ja. Jag ska göra en fanpage som vi. Jag gör en av mannen också när den håller på. Han vann över matten på pojkarna. Det var så jävla roligt. För då han... när de kom upp i 50 så var det långt borta liksom. Du, det roliga hade varit om de hade haft trimmade sliders för dem och dratt dig så in i helvete. Ja, fast det här är Karlstad. Ingen vågar köra trimmad här. Jo, en del gör det, fast de kör inte sliders här. Hade de kört en trimmad slide så hade de kunnat dra sig som fan. Jag blev omkörd av en fiddy häromdagen också. Har du sommarlov? Nej, får på måndag. Nej, jag får imorgon. Och du kör kort? Nej, jag fick inte. Och så till J. Och så till J. Så. Tjej. Tjej. Ja. Han frågade typ 5 minuter sedan hur det stavas. Ja, okej. Nej, det var det. Det jag tänker på är här. Ni som kollar. Ni som framförallt har tjej. Vad fan är grejer med trötta tjejer? Jag har en ke. Jag tror faktiskt inte det eftersom ni inte kan stava till tjejer. Jag har ifall en ke. Ifall det är så ber jag ursäkt, men allvarligt talat, vad fan. Ja, fast då har ju inte förmodligen inte stått rätt på allting annat heller. Nej, i och för sig, men... Så. Okej. Okay. Jag har en ke. Jag har en ke, jag är från Ryssland. Ke. Det är din kehoj. Jag är snart tillbaka. Yeah. Nej, det är inte alls. Hopp hopp. Det är fan ingen som har svaret på varför trötta tjejer är som de är. Hipp hipp hora. Nej men. Du ska inte göra en dålig film mer känd än vad den är, okej? Hipp hipp hora.
Hip hip. Hurra. Hej kung. Hej underfoten. Hey. Wow. Tjej. Yay. Det är liksom chatten bara. Tje, tjej. Jag har en ke. Tjej. Jag har en tjej. Hej kung. Tjej. Tjej. Det är liksom bästa chatten någonsin. Jaha. Man har kunnat ha slut på dem. Alltså kom inte fram till att den här killen var typ 12. De blir som när de har PM. Fast då är de helt retliga. Nej. De är ofta mer lättretliga då. Martin Max, jag vet att han ska vara fucking savage. Kan vi ha moderator Max någonstans? Ring Max. Hashtag Mad Max. Är du småländsk? Jajamän. Min tjej är så tört, vill aldrig sladda. Hon säger, men det kostar så mycket. Va? Har de haft sex och samlevnad idag, eller? Nej, du, det är typ 2,5 år sedan jag hade det som ämne. Jag var typ faktiskt inte där på typ någon av lektionerna. Nej, inte jag. Jag var tvungen att fixa upp fysik som jag låg och missade när jag var sjuk. Hej typ. Hej. Det var det första jag kom på. Nej, inte Max. They say fuck you to Max. Mad Max, Mad Max. Vart fan är han? Jag vill ha... Var fan fyller man på grejerna här då? Jo, det gör man här. Det gör det inte alls, du ljuger. De i chatten! Hej, Rogge! Rogge har jag aldrig hört något göra. Det är därför att jag inte vad fan det där är. Vad fan håller den här snubben på med? Ja, fuck Max. Nej, fuck inte. Max är fan kung. Fuck inte Max. Fuck inte Max, nej. Nej. That's pretty gay. Han behöver hålla kvar sin oskuld. Ja, men han är lite så här typ pretty boy. Han skulle inte klara sig en sekund i fängelse. Wow. Herregud. Vad fan säger jag? Vilken by bor du i? Jag bor någonstans. Ransäter. Ja, precis. Nej, jag bor i Sunde. Han är en smålänning från Värmland. Nej, jag bor i Säter, gör jag. Jävla Säterbon. Jag försöker göra fanpage om dig nu på Insta, gör du det? Jag förväntar mig att jag ska ha 1 miljon följare innan imorgon. Var det han som jag bråkade med förra streamen? Det är mycket möjligt. Jag började fixa DT som du har byggt om. Va? Krus-DT, det fanns snyggt. Va? Va? Custom-DT, ja, den är helt grej. Tim bor i helvetet. Nej, faktiskt inte. Han bor i Småland, så är det nära nog. Du bor ju i jävla Värmland. Ja, min mamma börnade igår men Volkswagen Touran. Varför då? För att få lite cool. Ja, vad fan Jesper, håll käften! Det är faktiskt inte så att det är ingen som stör honom, det är bara han som har Tourettes. Det är bara min bror. Ja, fan, det är så dåligt bra jävla spel. Men vad fan, jag orkar inte. Nej, jag helt... Vad vill du med Jesper? MT-bögar, DT-rätt. Team flyttar till storrätaren. Nej. Fuck no. Vad fan är det? Jag vet inte. Jag tror inte på att hon burnade igår. Nej, Pixar didn't happen. Vart tog Melvin vägen? Don't know. Han vill ju träffa mig. Ja. EPA-traktor, här är han. Jag sket på mig i skolan under nationella provet. Va? En värmlänning som sket på sig. Ser du vad du bross på? Anden. Sekunden vi får in en värmlänning här så säger han att han skett på sig i skolan.
Tim, vad heter du efternamn? Jag har ett väldigt privat efternamn. Stora Ätamonen by här nästan vid oss. Det är, ja, men där vill jag inte bo. Jag är rätt nöjd med att bo i Söder. Norrlands lantmaskiner, ta det lugnt. Fast han har väl inte gjort någonting. Anden? Vad fan försvann anden nu då? I'm back. Det funkar inte att göra en fanpage, men ja, ja, försöker senare. Jag skett på mig i skolan när jag provar. Vilken skola går det ens på? Han är ju Värmland, så det kan ju vara din. Nej, jag tror inte det är Rud. NG Gaming, säger jag. Värmlands maskinstation, går du i sexan? Värmland är bäst, ja, definitivt. Jag skojar inte, jag skett på mig. Ja, men vad fan. Så att någon här går på Nobel. Värmland är bäst, så fan eller Tim Volvo 740. Har ni, det är fjärde gången jag kör på det. Nej, vi får det i slutet av veckan. Ja, en sommarlov, nej. Det är så Q&A, vanliga frågor, har ni sommarlov? Nej. Nej. Vad var jag tänkte på? Annan? Om någon som ska ha ett racing team så ska vi heta Team Svins nya brudar. Nej, Bleach Boys. Nej. Bleach Boys. Blekinge är bäst, säger de här. Nej, usch. Ska du komma till cruisingen? Det vet jag fan. Vi har en partiledare från Blekinge. Vi här i Centerpartiet tycker jag är dumma. Ja, fast det är ju dock inte från Blekinge. Nej, men fortfarande dum du. Ska du komma till cruisingen? Jajamän. Den är ju roligare än utställningen. Prata dalmål. Nej, jag kan jag inte. Nej, inte jag heller. Vill inte. Jag bor nära Dalarna, men vad fan. Dalarna? Nej, jag kan inte. De låter så jävla fult. Volvo BM400, svensk dragkraft. Nej, jag går i nian. Du måste inte skriva ut hela hans namn. Småland är bäst. Småland är bäst. Ingen protest. De måste mötas där också. Då kanske jag ska åka bil och... Oh. Nian. Nian. Vad vilken fan skola? Cruisingen på... Du behöver inte säga, jag bara undrar. Cruisingen på Wheels and Wings i Falkenberg. I Falkenberg. Nej. Det vet du fan om jag kan hålla med om. Det måste jag göra, vad måste du? Men vad fan, bor du i Deje eller bor du i... Ja, fan. Jag gissar Deje. Nej, men jag ska ut och mecka på min rollergräsklippare. The fuck. Vad för tema? Vad är det tema? Ska jag börja på Vreta nästa år? Okej. Vad fan är Vreta? Känner du igen det? Gör inte jag. Inte jag. Närke, hur sitter det god i din ratten? Östernärke är bäst. Nej. Jag är så jävla trött. I pannbenet. I pannbenet. Jag är lite så här utav en... jag vet inte. Våldnästad. Men IRL-videos när du meckar på V70... Det är inte jävla mycket meck på den faktiskt. Den är ändå rätt så fin eller? Ja, jag ska sänka den och slänga i ljud. Hej då! Hej då! Ett naturbruksgymnasium i Linköping. Det är därför jag känner igen det. Jag inte känner igen det. Men därför jag inte känner igen det. Ja, det är därför jag känner igen det. Va? Nej. Ajo. Jo. Jo, fan jag. Mjöl i bet. Ska du ha pommes frites med hamburgaren eller?
Jag vill gå, du har en hamburgare med pommes fritesen. Nej grabbar, maten är serverad. Ja, maten är serverad, fan vad trevligt. Kan man få lite dressing? Jag satte turbo i min gräsklippare, den går som fan. Du, jag har lite tips, jag tycker du tar och börja med en stor jävla feter hållset plockad från Scania 141. Och låter för jävla gött. De är för fan större än min pung och det fan säger inte mycket. Tim, hur långt är din V70 gått? Min V70 har gått 17 000 mil eller någonting. Så det är inte så jävla farligt. Och den går snabbare än alla andra. Ja. Ja, för fan. Jag har snabbaste bilen i klassen. På Wales and Wings får du inte ha på dig din basker. Som man ser i blonda hår så kanske det blir lätt att rita. För det första är det ingen jävla basker. Det är en basker. Det är en keps. Och har jag på mig den i kepsen så är jag lättare att finna. Det är en basker. Fuck you. En basker. Nej, på Volvo BM400. Nej! Buster. Basker. Buster. Nej, Buster. Buster? Ja, det är namnet på Volvo BM400. Den är 400 Buster. Vilket jobb är! Jobbar ni till farmen? Jobbar ni till farmen? Jobbar ni till farmen? Jobbar ni till farmen? Nej, det har varit jävla konstigt. Jag tror att... Gjorde det lika med. Satte D24 i mammas bil när hon inte var hemma och när hon kom hem så blev hon förbannad. Tror jag inte på. För det första är det bäst på YouTube, för andra ska alla likea Tim stream! Yeah boy! Alla ska subba på min kanal också, yeah boy! Nej, det ska de inte! För andra, ni lägger inte upp något content! Jo. Nej! Gör du inte alls det? Jag lägger upp mina jävla Matrix skills på mig. Gör du inte? Den vi, jag är fortfarande mindfuckad där vi har klarat av att göra det. It's so big and feels so good in my hat. Ja, just det, Max, jävla video. Men det är sant! Har du en BMW på din bild? Vad fan är det? En bimmer? Nej, en BMW. En bimmer? En BMW. En bimmer. En BMW. Nej, på Volvo BM400 svenska dragkraftfråga. Det där är nog den mest komplexa meningen jag har hört. Det där är fan en BMW. En bimmer. Vad fan? Ja, de kallas det. Det är inte mitt fel att svenska språket är konstigt. Jag fångade en räven, då fanns räven glöd. Nej, det är inte lika glad, ja det är jag, men gladast är nog räven. Nej, vad sång är dum, den är just ingenting. Var ju det om 100 år när allting kommer kring. Ja, det är en BMW. Det är en BMW. Jag steppar gärna runt i dans, men jag har tappat takten. Hej, jag missar något. Ja, du missar Tims riktiga namn, hans adress och hans Skype. Jag sparkade en präst ändå, så prästen for i gatan. Fast lika glad är det, ja men gladast är nog satan. Hej, jag är dum, det är just ingenting. Va? Vill swings är någon gång. Swings? Wings? Där är Wilson Wings, det vet vi inte. Jag kan inte sova, kan inte äta, kan inte leva utan det. Okej, okay, du gick över gränsen, hey, till creepy. Du gick över gränsen till gay och creepy. BMW boxeras med vajer. Vajer stavas inte med W. Det finns en låt som heter dans. Finns en låt som går så som heter dansbandtekno. Okej. Okej.
What the fuck? Annars så brukar det vara den vanliga låten som är i julkalendern. Jag tar livet av mig med brukningsmedel. Så hej och sång är dum, den är just ingenting. Men vad är det om man drar när allting kommer kring? Ser du stjärnan i det blå? Ta en sup så ser du två. Tar du flera ser du mera stjärnor små. Nej. Jo, nu ska vi köra dryckesvisare. Fasen, farsan har tagit nyckel till verkstaden, nice. Jag tänker på den låten, jag kan inte leva utan dig, heter dansbandstekno, okej. Okay. Min okay. Pappa har två BMW 3.0, okej. Okay. Säg mig inte mycket. Ja, två V70. Jag såg en tjej som körde en BMW... ett serie 118D. Eller 118i faktiskt, rättare sagt. En väldigt klen bil. Kommer snart ska gå och dricka diskmedel. Nej, blekningsmedel. Nej, diskmedel var det. Fuck, jag är strimlig. Får man köpa diskmedel innan man är 18? Ja. Okej, okay. Då så där är svär för BMW 3.0. Min granne har en BMW M6. Okej. Okay. Jag vet om han som har en BMW Z4. Nice. Blekmedel säger de här. Nej men. Du ska inte göra något dem för då så får du stryk på punkt. BMW 3.0. Mitt namn är Trenola. Ska man ta slagg efter detta pojkar? Kanske skulle ta och göra det. Kan vara skönt. Jag vet inte hur jag gör det, men jag är trött. Vill jag slå i tunnet på vid mig så jag har en Volvo Amazon, nice, nice, nice. Det var slut på det, jag får gå och hämta bensin istället. Bensin är nice. Jag var nytt i farmen. Den tiden här har jag till sig. Den närmare 40 än 37,5. Så ska det vara när ungan är uppe. Och så är fallet ut i detta nu. Ja. Har du varit i scouterna någon gång? Nej. Hopp. Nästan rätt på vad BMW står för. I chatten här. Vad är det? Bayerische, typ. Bayer... Men... Jag vet att M är München, men jag vet att B inte är Bayern. Jo, jag är rätt säker på att det nämner Bayern. BMW står för... Blatemobilwagen. Det finns så många anledningar till att jag aldrig skulle få vara med på guldtuben. Delvis är det för lite. Ja, det är ju första anledningen. Sen så är jag alldeles för... Bayerischen motorn verkar ha det. Ja, jag sa ju det. Fuck you. Jag har skrivit uppsatser. Har du en V8 i min lilla traktor? Jaha. Jag får inte upp den. För de som tyckte det där var roligt. Nej, ingen. De har en V8 i min lilla traktor, ja. Du är en... Yay. Yay! Nej,
fan. Ditt burntips funkar. Sitter man på tanken så kan man burna. Jajamän. Va? Det kan man. Okej, okay, ska jag... det var jätteroligt. Jag ska prova med motorcykeln. Ja, sitter på tanken och burna. Jag kan sitta och burna på tanken. När du kommer hit så måste jag pröva din hoj. Okej. Ja. Det blir skitbra. Ja. Oh. Fan vad trött jag är. Ja. Känner du dig utnyttjad? Nej. Ah, okej, då är du inte tillräckligt trött. Vadå då? Nej, jag vet. Du gör bara inte det. Du får börja med moppen i någon video. Ja, när jag har en manuell som orkar. Går inte på takt någon alls. Nix, bix. Vad tycker ni om Flen? Fuck Flen. Vad fan är Flen? Ett ställe. Vart fan är Flen? Det är ett ställe. Vart? I Småland eller va? Nej. Nej, vart är det då? Någonstans. Suger kuk. Nej. For those about to rock. Fan. We salute you. Det är du säkert. Okej. Vad fan? Nu ska jag vara en irriterande kant. Hallå, hallå. Det är du alltid. Fuck. Kan jag refilla? Jag kan inte refilla ju. Jag kör på för mapp, böjlig på fond. Tim, du suger på gitarr. Det är inte ens jag som lirar. Det är anden. Tumma upp videon. Anden, de tycker du suger på gitarr. Det kallas för Sörmlands hjärta. Bra! För jag spelar egentligen trummor, så det spelar ingen roll. Bara skoja. Ha! Nej. Jag är grym! Fuck you, Tim! Nej, du suger åtminstone inte. Så skriver han bara skoja igen, du suger visst. Ja. Nu skriver han att du är jättebra på gitarr, men det var väl lite att ta i. Jag fattar inte. Jag spelar också trummor här, säger han. Hej team, ska jag få fuck upp streamen? Ja, tack. Nej, tack. Jag försöker köra en seriös stream idag. Alltså jag önskar att jag var multimiljonär, för då kunde jag byggt en bra dator, skaffa mig en schysst sommarbil, skaffa ett jävla garage, sålt epajäveln. Varför behöver du ha multimiljonär för att sälja epan? För att jag får betala dem för att ta emot den. Okej, okay, jag håller med anden. Ja. Nej. Vad fan ska... Nej, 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 jag ska fucka upp den. Kan du skriva kommentaren vad mappen heter? Det blir lite på fond, det är mycket med det, du får ta och söka på det. Nej, nej. Ja. Nej. Din omogen lille fan. Jag är inte omogen, jag är 17, ny. Gör en setup-video, det är ingenting att se. Inte för tillfället, nej. Om jag hade haft pengar till att bygga en jätteschysst dator och ändå kunna köpa grejer efteråt, så hade du fått en schysst sätta video. Men som det är nu, nej, jag är fattig. Fan, jag har lust att göra någonting, men jag får fan inte röra på mig, så det är ju...
Hahaha. Jag måste gå och köra lite fysik efter detta, känner jag. Ha! Fuck you! Kör lite fysik. Vänta, så du har fysik 3? Va? Du har fysik 3? Nej. Fysik 2? Nej, fysik 1. Va? Kan du visa hur man streamar någon gång, snälla? Nej, jag har ingen lust. Vänta, va? Hur länge har ni fysik 1? 2. Vi har ett år. Vi är klara med djur. Du suger inte, du slickar bara. Tim skriver landen, vad kan det vara, mappen heter? Nej, jag tänker inte skriva. Tim röker, Tim röker du? Nej, avgör. Definitivt inte. Cannabis, 12 timmar mörkt. BL4 bara, varför? Tim, jag har suttit i GTX 1060 i min dator. Nice, jag har 1070. Jo, du röker gummi. Nej, jag bränner gummi. Jag röker cannabis. Nej, jag mår bra och ni är med opis. Nej, ska jag dra och spela trummor? Nej, fuck you. Jo, jag har fan lust för det. Du är en del av mitt liv, stanna kvar där. Kan han anden kan han skriva den? Da. Ja, du har sagt det. Ja, okej. Okay. Och jag har en i7-processor. Ja, jag med. Det var inte jag, jag har en i5-a. Jag har en seg i7, men den är i7. Ah. 12 timmar ljus och sen 12 timmar mörkt, va? Nu kör du det tvärtom och det är inte rutt. Jag har 1060 Ti. Finns det en som Ti? Jag vet inte om det finns på 1060, men det finns på 1080. 1050 finns också. Vad mappen heter. Belly profan fortfarande. Tim, jag slutade med skola idag. Jag fick inte säga idå till alla snygga tjejer. Nej, det får du inte förrän 29. Jag har en cross. Och Tim, du måste köpa en Fiddy för att köra sönder. Om YouTube hade betalat riktigt jävla bra. Tim, du sa att du skulle skaffa en Fiddy tills jag kommer. Jag vet. Jag är fattig. Ja. Och ska skaffa sommarbil och stuntmoppe. Och då hade jag gärna köpt den. Men som det är lite nu så är jag inte riktigt så rik så att jag har råd med det. Ja, ni alla får gilla och dela så kommer han skaffa massa pengar så han kan köpa en massa grejer som jag kan ha kul med. Får du inga pengar av YouTube? Jo, men det är så förbannat lite så det räcker inte. De har ju speciellt fuckat upp det nu så man känner inte lika mycket som innan heller. Nej, nej, på grund av alla, ja. Och sen så är min kanal halvdö typ. Hur mycket får du? Jag får inte ens tala om det enligt mitt kontrakt. Får du inte det? Nej. Jag ligger ju sig till. Da. Skriv vad mappen heter den. Da. Lem. Legendary Eagle Master. Vänta, jag tror att jag ligger rätt så risigt till nu. Haha. Vad kan man ha ner Volvo BM-traktorerna? De finns inte laddade ner längre. Just det, ja. Jag gick ur... Du gick ur Splay. Jag gick ur... Är jag en idiot nu igen? Nej. Jag gick ur Freedom, gick jag ur. Varför? För att jag orkar inte ladda upp. Fast Freedom är ju det bästa nätverket. Fast det är ju inte det, de får lite pengar av det. De betalar bättre än de flesta andra nätverk ju. Ja, i och för sig. Ja. Dina bidrag, vad fan? Bidrag? Ja, socialbidrag. Jagda! Jag är ingen jävla sosse. Nej, jag är en idiot nu igen. Det kan ju mycket möjligt vara. Snälla, jag vill veta hur man streamar. Ja, men jag har ingen lust att visa. Nej, ja, fan, jag har ju videos på min kanal. Jag har ju virus. Nej, jag kan inte skicka dem. Fuck. Fuck. Fuck mina virus.
Ja, det är en lemmekros. Så är jag uppe i största erfaring. Nick Spicks. Bygg en baslåda till V70. Jag ska köpa en. Jag är fortfarande imponerad över att jag hoppar den här bilen. Jag är fan nöjd. Hoppa den bil? Ja, ni vet den videon. När jag kastar en granat och så hoppar jag över bilen samtidigt. Aha. Tänk till vad stolt är. Jag vill ha en tjej, Tim. Du, det är du inte ensam om. Det är du icke ensam om. Jag kan inte hjälpa dig. Det är jag ytterst värdelös på. Köp B2. Ja, då måste folk verkligen börja ta och skicka pengar till mig. För att det jävlar har jag inte råd med. Varför ska du köpa en baslåda? Då är det billigare att bygga en egen. Nej, det är det fan inte alls. Kan man det eller? Jag vet inte, tror du någon tjej gillar mig? Jag vet inte vad fan du är. Och BM470 säger hej hej, hallå hallå. Snygg valmet, tackar tackar. Det går bra. Yeah, det gick inte att ansluta till chatten. Vad fan är det som händer? Ingenting. Tingeling. Tingeling. Vad säger jag på din? Det är en 602. Med turbo. Bajo tingeling. Vad säger Danja på din? Ska du åka i enkel eller inte till Wheels and Wings? Det vet jag inte. Han ska inte leva av sig. Nej, ska inte alls. Har du några djur? Nej, det har jag inte. Tre kor. Han har tre kor. Nej, det har jag inte alls. Jo, det är nätbandet in. Du måste ha kor. Nej. Jag ska säga att det är kor. Så jävla fridfulla djur. Så jävla fula djur. Kan du spela i Euro Truck Simulator 2? Inte just nu. One more time for the motherland! Om du ska åka jänkare, vad ska du åka då? Det vet Impala jag inte. Impala 63. Nej, fast det var trevligt. Åka Impala. Men det beror helt och hållet på om polare vill släpa med en i bilen eller om man får åka själv. Jag vet inte om jag hunnit skaffa sommarbil då, eller ring Niklas, jag vet inte vad fan Niklas gör. Är inte jag bra nog, va? Nej. Sug min kuk. Nej, den går inte hitta. Jag vill hålla med någon timme. Ja, men... Fan vet jag går på klassdisco och inte... Åk till röda distrikt i Amsterdam. Det funkar i Berlin också. Amsterdam är bättre. Det är lagligt i Berlin med. Det är bättre kvalitet i Amsterdam. Det är närmare till Berlin. Bättre kvalitet. Det är närmare till Berlin. Anden gör fett ljud. Min pappa är cool men de är på betade. Det där slurpljudet är fan inte... Det existerar också inte. Så låter det fan inte. Du, jag bor i Närke, hopp. Tim, ser du fram emot studenten då man får supa skallen av sig? Jag ser inte fram emot att supa skallen. När får du körkort? Det vet jag inte. I januari? Nej, det blir förhoppningsvis tidigare så. Aha, vad gör du annan? Jag tar min kind och drar ut och in. Krydda språket. Ja, oh, för helvete! Ja, för nej, jag pallar inte. Jo. Orkar fan inte.
Nu ska vi snacka dansk. Nej, fuck you. Vi ska snacka dansk, vad fan tar jag för mig? Nu skriver Moderator Max till mig. Jag ska nog spela FS-skjuta nu, okej. Moderator Max, Mad Max, in med honom. Moderator Max, han skriver... Han skickade ju Snapchat apartment. Han skickade fel grej. Hur länge ska han streama? 2 timmar och 58 minuter. Nej. Jo. Nej. Åh, vad svalt det är den här saken. Jag tänker dö. Jag är så trött, så trött. Handen är jag för lite, fuck. Vad fan är det för jävla frågan? Det är jävla problem i så fall. De flesta börjar väl när de är runt 10-11 någonting. Volvo på med sidepipe. Ja, gräva guld i Alaska. Jaha. Tim, använder du Sony Vegas? Har du köpt det? Jag använder det. Om jag har köpt Tim, Tim använder Movie Maker. Nej, det var inte någonting. Alltså, redigeringsprogram typ. Vad heter mappen? Sälj. Jag är 11. Jaha, då är det väl fritt fram även det. Det finns väl ingen lägsta ålder på det, eller? Jag vinner. Det är härmed förbjudet enligt svensk lag att ta på sig själv i den ringa åldern utav 11. Man ska vara med. Vad heter mappen? Vad heter mappen? Belgic Profond. Fritt fram för vrå. Det han frågade om här innan. Ja, det är inte bara en gång. Det är rätt många gånger. En gång är ingen gång. Två är lika med någon. Kom och lär dig samvetets ekvation. Ja, Adobe Premiere Pro CC. Det har inte du betalat för. Känner jag. Om det är någonting man betalar för. Och målar ju samvetets ekvation. Jag vill ta liv av mig. Har jag 23 likes? Vad i helvete? Nice. Nej, nu ska vi 22 en dislike. Ah, fuck you. Jasså du Tim, då vet man vad du gör varje fredagkväll. Ah. Sälj duetten och köp en Ford 7700. Nej, jag tänker sälja duetten och köpa en Amazon eller en PV eller en 140. Ja, wow. Eller den första generationens Passat, de är också snygga. Nej. Jo, fuck you. Ta din Nej. Ja. Du sprider så mycket negativitet i mitt liv. Jag. Mm. Du är som en afrikansk hora med HIV. Typ. Ah! Har du sett en Volvo BM EL70? Ja, varför inte en 140? Varför inte en 140? Svara på det. Vem, jag? Nej, varför? Inte du. Boom. Amen. Jag är hungrig, trött, förvirrad. Åh, oh, han låter så jävla gött. Mina rapar. Nej, den här traktorn. Jaha. Nej, det är inte... Ja, men då. Men det är inte mer så stark. Du har barn under 25? Typ. Varför vill man ha barn? Varför inte? För att de kommer att sluta. De kommer... växa upp och till slut kommer de bli såna här jävla chatten. Okej, då. Och det är fucking cancer. Du vet vad jag har för politiska grejer i synsättet. Åh, oh, fan. Det är en del i det. Vad fuck är det här?
Alltså syns min bild på streamen eller? För de har fula stötfångare och PVM och sånt lättare. Ja, fast 140 är helt okej ändå. Och den är billigare. Amazon är inte jättesnygg. Jag tycker PVM är mycket, mycket snyggare, men den är mycket dyrare. Ja, men vad? Nej, det, nej. Nej, bara för att du gör det så betyder inte det. Nej, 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 det betyder inte att du är redo. Det gör det faktiskt inte. Det kan jag säga här och nu, det gör det faktiskt inte. Eller vad säger du annan? Va? Läs chatten senaste grejen. Du är 11, så jag nej. Det är inte rätt. Varför jag vill vara redo att vänta ett antal år. Okej, gå ahead. Va? Vad ja. Fan, när man var 11 så lät sig man fortfarande typ med Pokémon. Va? Det likes, herre jävlar. Nej, 29 är 2 dislikes. Ah, fuck. Ja, men. Ja! Så precis, ja. Jag är 12 och ska fylla 13 och gillar motorer. Ah, för fan. Okej. Okay. Okidoki. Doki moki. 32 likes, nice. Nej. 30 likes och 2 dislikes. Nu är det 32. Andan är den här tråkiga personen i mitt liv. Hej Lukas. För många töser i min epa-traktor, den är så lång. Jag får nära töser i min epa-traktor. För min egna och jag är precis. Är det kul att spela för Sputon? Ja, ibland är det. Ibland är det inte. Det kommer och går, knallar och går, så är det. Han som sprängde med dynamit. Team, jag älskar två tjejer. Vem ska jag ta med? De börjar i en annan skola. De börjar 6. Men vem ska jag ta, Cornelia eller Ronja? Ronja, bara på grund av namnet. Map, Bailey Profond. Team, jag sätter videon. Om jag hade haft en bättre setup hade jag gjort det. Vill veta dina specs. Mina specs är ingenting kul alls. Jo, en sak är kul. Jag har mitt grafikkort i rätt nice. Mm. Och det är ett Asus Strix GTX 1070 OC. Är du dålig? Japp. Fuck off, hon är dum i huvudet. Men du frågade ju! Du frågar du mig? Jag säger välj henne på grund av namnet. Ja, jag har en grafikhora dig om. Helt klart. Jag har via sms. Jaha, jag vet, men hon är snygg med dum huvudet. Okay. Vad heter du? Jag heter Tim.
Privat, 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 privat. Privat saker uppenbart och underbart. Lull. What the fuck? Aj. Vad fan är det som händer? Vad fan är det som händer? Vad är din favoritlåt från Eddie Medusa? Jag tror nog att det kan vara... Jag ska tänka lite. Evert möjligtvis. Kanske. Nej, Eleganten ifrån vinderna. Det bor en man i skogarna som verkar lite grym. Till min pappas krig och rymde i morse. Okej, någonting. Vem ska man välja, Elin eller Matilda? Vem fan var Elin? Bilden. Och det här blir en grej nu. De bara, vem ska man välja utav tjejerna? Här har du två namn, välj emellan. Jag säger Elin. Jag säger Anders. Nej, Elin eller Matilda? Anders. Nej, Elin eller Matilda skärp. Anders. Elin eller Matilda skärp. Jag vet inte fan. Elin, okej. Okay. Vilken är din favoritlåt? Ett enhetligt svar om Elin. Vilken är din favoritlåt? Nej, det är det fan inte alls. Min favoritlåt. 600 för ett jävla spel. Fan eller? Min favoritlåt. 554 med Refreshments. Min favoritlåt är Have You Ever Seen The Rain? Med Creedence Clearwater är det. Gammal musik. Vem ska välja vem ska välja två takt och fyrtakt personer? Fyrtakt. Fyrtakt. Ska jag fråga chans på någon? Ja, fråga chans ska du helst inte göra. Du ska det ska helst, för säg du är 11, då går det fortfarande. Men sen så ska du inte liksom göra så, för då ska det liksom komma naturligt utav sig själv. Är du bonde? Ja, han är nätbonde. Jag är ju B9 farmer. Ja, men det är farmer. Nej, han är bonde med mina standard, så jag är bonde med Stockholms standard, så. Ja, han är bonde. Du är bonde med alla jävla standard, hela jävla världen är bondigt. Är jag bonde för jag bor i Karlstad? Ja. Okej. Jag tror faktiskt jag ska ta avslutande, för nu har jag inte så jävla mycket mer att göra. Ja. Oh, tack för att ni har kollat, så syns vi i nästa video. Tills dess, för att vi syns då. Hej då. Hej då.